26 time vill du träffa mera fairways. Det är klart du vill träffa mera fairways. Här är en superenkel tips till träffa fairway. Din golfboll, se till att du ritar en svart linje på golfbollen. Det är det enklaste. Sen när du peggar upp din golfboll, sätt alltså linjen på bollen I den riktning du vill att golfbollen ska starta. Och därefter är det ganska lätt att sikta en klubbhuvud efter den riktningen. Och förhoppningsvis träffar du mera fairways. Och det var The Friday Fix.